Nej, det är det inte. Vi ger aldrig upp. Det kommer vi inte göra. Även om det kanske ser tungt ut nu med den här presidenten som har hållit på så här länge. Men nej, vi ger aldrig upp. Och 17 år är en lång tid. När var senaste livstecknet från honom? Det riktigt senaste, det var ju 2005. Då de där två dagarna i november när han var frigiven och själv ringde både till familjen och till mig och vi pratade om att han, nu kommer jag snart till Sverige. Mm. Vad Men hände efter då? det då? Ja, sen så på, det var på lördag morgon och sen på måndagen då kom de och hämtade honom igen och tog in honom. Och så fick vi det bekräftat på fredag en veckan efter att nu var det och han Och sen dess har ni egentligen inte hört någonting? Nej. Inte. Inga säkra uppgifter liksom, att vi har fått träffa honom, någon från familjen har fått träffa honom eller UD eller kyrkan eller ja. Men ni verkar ändå säkra på att han lever? Ja, det gör vi. Dels så säger ju eritreanska myndigheters personer, då gemana Gebreab som var här för några veckor sedan i Sverige, säger ju det att han lever. Och jag har egna informationer inifrån Eritrea också att han lever. Vet vi om, någonting om hur han behandlats i fängelset under de här snart 17 åren som han suttit fången? Nej, det gör vi inte. Tyvärr inte. Förekommer tortyr i fängelset? Ja, det gör det ju. I början var han ju torterad men hur han behandlas idag det har vi ingen aning om. Men om de nu säger att han lever och mina kontakter också säger det, då har han väl inte behandlats allt för illa. Men då? snart 17 år i fängelse? Vem... Vem klarar det psykiskt och fysiskt? Mm. Det här är ju ett eh, personligt öde för honom och familjen, men han har ju också blivit en slags symbol för yttrandefriheten. Mm. Berätta! Ja, det, i och med att han jobbade ju som journalist. Han var ju, från början var han ju författare och sen gick han ju in på det journalistiska och eh, skrev ju om lokala problem i landet då, när landet blev fritt. Eh, han vill ju eh, hjälpa till på det sättet och han var ju från början han är inte alls så för kritisk emot presidenten men förstod liksom att det gick åt fel håll här och då tog han upp de här konflikterna. Men det de hamnade i fängelse för han och andra det var ju att de lät eh, parlamentariker som den, det här den, som togs några dagar innan de fick eh, komma till tals i tidningen. Det var ju det som man säger. Men det finns inga anklagelsepunkter, ingenting.